Efter 5 timmar i bil. Förlåt, efter att ha suttit med Mange Kvärnå 5 timmar i bil är jag nu äntligen framme. Äntligen. Hur ska vi köra? Mitt i skogen, nedanför Arvika, nedanför Klässbol, mellan Klässbol och Säffle befinner vi oss. Det är i och för sig ganska vackert här. Jag tittar där. Ni ser ju själva, det är inte fult det här. Flyttar Mange, det är fint här. Snyggare än sina inslagsproducenter. Ja. Nej, vi är ute på en turné här, Maja Snickan. Det handlar om första besök, de där som vi gör, där vi berättar ifall de ska få hjälp eller inte. Och det är det vi ska göra här, och vi ska göra det i Säffle, och vi ska göra det i Lindome utanför Göteborg, och sen bär det väg hem till Stockholm igen. Jag har precis varit inne hos familj, sett hur de har det, och är kanske det värsta stället jag har varit på. Det finns inte ett enda rum här. Det finns inte ett enda rum här som man skulle vilja vara i. Det är förskräckligt. Det är faktiskt förskräckligt. Jag visar en snabbis hur det ser ut. Här skulle de då bygga ett kök. Började för några år sedan. Där ser det ut idag. Där står köket. De har aldrig använt det här. Mikron är inkopplad med el, men de har aldrig kaffemaskin. Aldrig använt. Ja. Ni ser hur det ser ut. Det har rivits ut utan en tanke på att det ska göras klart. Familjen har fått veta nu att vi kommer att hjälpa dem så gott vi kan. Det är ohyggligt mycket grejer att göra, eller hur, Mange? Ja, fy fan, det här är inte roligt. Vi har gett dem besked som är positivt för dem. Jag vet inte om det är så positivt för oss, för det är fruktansvärt. Ja, det är alltså svin mycket att göra. Ja, ni såg ju förut. Mål. Alltså supertrevligt. Där står Stadshotellet. Supertrevligt hotell. Jättefina fina små rum. Det man kan ha synpunkter på, det är ju middagen. Ja, det var ju ingen middag här. Jo då. Det var sej med stekpotatis fram till klockan 20. Vi kom, fem över kom vi. 5:20 kom vi. Så nu måste vi Åmål hitta ett annat ställe att äta. Och det ska inte vara svårt. Här står ju foodtrucksen tätt. Det är ju ett jävla drag på huvudgatan här. Nej, vi tittar åt det hållet då. Det är inget fel på Åmål. Det är fint. Ja, det är väldigt mysigt. Men det är ju inte... Det är ju ingen metropol. Men det behöver inte alltid vara. Detta kommer att bli för våran kvällsvard. I Åmål, på Solsidan. Sebbe, vad har du tagit för tapas? Jag har tagit mini-plankstek. Den är inte så jävla mini. Nej. Quesadilla. Mac and cheese. Mm. Pizza, mini-pizza. Och fish taco. Underbart. Men jag har också tagit en till. Den kommer. Va? Pommes? Jajamän. Åh, crispy pommes. Du är inte kolhydrat challenged. Hur går det med glamouren, tänker ni? Jo, tack. Jag är i Åmål. 7:30, onsdag morgon. Jag är i Åmål, jag har gläntat lite på gardinerna. Och ni ska få göra det också. Titta vad fint, mitt emot Stadsbiblioteket och konsthallen. När vi ses nästa gång, då är vi mitt i skogen igen. Fast den här gången inte utanför Klässbol, utan den här gången någonstans i mitt i skogen mellan Åmål och Säffle. Här blir en spännande resa. Men solen skiner nu i alla fall. Vilket ju... Ja, det mörka molnen borta. Men skitsamma, solen skiner just nu. Boom! Jag lovade ju att vi skulle vara mitt i skogen. Och plötsligt har vi hamnat mitt i skogen. Bara så att bevisa det. Skog. Liten väg, bil. Skog. TV-team och Mange. Här ska vi jobba idag. Återkommer. Ni vet hur det funkar. Jag får inte visa allt. Tanken är att ni ska få se det här på TV sen när jag kommer på kanal 5. Men jag tänkte ändå ge en liten bakom kulisserna bild på huset som på framsidan ser bra ut. Men på baksidan, not so much. Och så ska ni få bara en kort inifrån blick på någonting. Och det är något alldeles i hästväg. Och här.
Här är jag. Här är köket. Ja. Här är köket. Så mer än så vågar jag inte visa. Familjen har just fått beskedet att vi ska hjälpa dem. De blev jätteglada och rörda när de står in och kramas. Okej. Vad fint. Okej, innan. Ja, fast det är fint. Lycklig. Ja, så in i helvete. Glamourturnén fortsätter. Vi har lämnat skogen mitt emellan Säffle och Åmål. Vi har färdats 22 mil. Imorgon är vi i Göteborgstrakten. Och då tänker man ju att fan vad trevligt, då kan vi kanske bo i Göteborg så kan man gå ut och käka någonting gött när vi har hållit på och slitit här i 3 dygn. Nej, så tänker de inte. Därför att det här är Glamour-TV. Då får vi bo i Kållered. Där har vi E6-an. Här är hotellet. Hörrni, har de inte några rättigheter här måste vi ta ett annat ställe. Ja, absolut. Ja. Här har de rättigheter. Ja, det var otroligt gott. Grymt god pizza. 2 glas vin. Vi tackar Pizza Perla för det. Ja, det var bra. Det här behövde vi. Och hur jobbar vi med bil? Går vi till bilen? Nej, det tror jag inte. Jag tror att de kör fram den. Bilen kommer väl till oss, va? Ja, det hoppas jag verkligen. Ja, men här är den ju. Vad trevligt. Vad trevligt! När ni behöver funktionell musik, då vet ni vart ni ska höra av er. Sebbe, vad skulle vara funktionell musik för dig? Åh, vad svårt. Fråga någon annan först, för att tänka lite. Fan, vad svårt. Mange, vad är funktionell musik för mig? Det är bra danslåt. Det funkar. För mig? Vi ska ju lägga oss nu på ett lite mindre hotellrum, så Living in a Box hade funkat fint för mig. Kolla, logementet. Nej, det här är... Det är fan hotellglädje. Men vi tar väl en öl i baren innan vi går. Här ser du fullgodis och lite... Finns det någon bark? Ja. Ja, det finns det. God morgon, god morgon, Kållered. Eller strax utanför Kållered. Nu ska jag gå ner dit. För där är frukostmatsalen faktiskt. Och ja, vi bor ju som sagt på ett gatukök. Och återigen, där borta är motvägen. Så här ser det ut i Lindome. Ja. Naturskönt. Vackert. Och det är i det där huset vi håller på att spela in idag. Snabbt titta vart vi är. Lite uteplats ska det bli här. Mycket, mycket projekt som påbörjade. Få som är avslutade. Blå. De hade någon serie. Här bor en familj. Vi har haft det, vi fick det för något år sedan. Men sen snart ska vi ge familjen en sked. Det kommer bli att vi ska hjälpa dem. Så de reagerar på TV, kanal 5. Det är dags för SM i Pappers didgeridoo på startlinjen. Boendes i Gamla stan. Magnus Mange Kvärnå. Han höjer didgeridoon. Vad tycker du själv? Det var väl ett semifinalåk. Jag var knappt föråk tyckte jag att jag hörde en kommentator säga, men vi får se. Peter Excel, boendes i Sevilla där han har gått på Pappers Didgeridoo-akademin. Han kommer nu att framföra ett stycke i... V-dur. V-dur. Det är ju höghudsträningen som inte riktigt... Det är luftfuktigheten här som inte riktigt... Anders. Ska jag göra en sån här, kommer jag nära först bara, så man ser. Oh. Jävlar! Och så iväg. Och varsågod, Anders. Du har ju varit domare i det första svenska mästerskapet i Pappers Didgeridoo. Har jag? Ja.
Yes. Vi har haft tre tävlande, Anders, Mange, Peter. Mm. Vem vann? Det är väldigt svårt. Mm. Det är väldigt svårt. Olika stilar. Mm. Olika musikalitet. Mm. Men jag har en vinnare. Bra. Han står direkt till vänster om mig. Direkt till vänster. Mange Kvernå. Mange Kvernå tar hem det! Mange Kvernå tar hem det! Vilken jävla dark horse. Du snackar som förråk. Grattis Mange. Tack. Det trodde jag inte, och det trodde inte Peter heller. Du var väl egentligen så ganska jävlar säker på segern. Alltså domarna är ju köpt. Så ja, jävla orättvist. Anders, kom igen. Det är bara på skoj. Nej. Det är bara på skoj, Anders. Det var inte på skoj. Det är bara på skoj. Det är inte på riktigt. Vilken bra vinnare, Mange. Ja. Vem är min idol? Var pappa? Vi har precis gett familjen beskedet. Det blev ett positivt besked. Vi ska hjälpa dem här. Ja, för dem blev det ett positivt besked. För oss innebär det att vi måste få tillbaka tåg till Lindomberg i november någon gång. Ja. Men det kommer gå bra. Nej, men det är bra. Det är bra. Det är en trevlig, härlig familj, så det ska bli jätteskönt att hjälpa dem. Nu ska vi bara avsluta det här. Ska göra en liten ava och någon zink säkert. Sen packar vi ihop våra grejer och åker till Stockholm. 5 timmar. Mm. Ja, så här glamoröst kommer det vara i 4 timmar till. Jag vet inte, Jönköping snart. Kört på en timme här. Det här tar aldrig slut, den här färden. Nu har vi i alla fall lämnat Jönköping och Linköping bakom oss. Och vi åker i bra fart mot Stockholm. Norrköping. Ja, Norrköping här. Vad har vi kvar? 17 mil kvar. 20.53 är klockan. Efter, blir det 5 timmar i bil, så är vi i alla fall inne i Stockholm här. Och det var ju inte så jävla dumt, känner jag. Och det här tror jag får avsluta veckans vlogg. Det här fina. Jag säger som jag brukar göra. Auf Wiedersehen!